Okej, Salim. Säkerhetssystemet i byn är avstängt. Men Mr. Sebel har gått till sitt privata kontor ovanför biblioteket. Vi måste ta oss in och placera en mygga på något säkert ställe. Men du, enligt ritningarna är huset mycket inbrottssäkert. Och det verkar som att bara någon med din klättringsförmåga kan ta sig in. Jag förstår inte. Hur hjälper en insekt oss att få information? Som mest stör det henne bara. Nej, ingen sån mygga. Det är en liten maskin som sänder ljud så att vi kan lyssna på vad hon säger. Åh, sticker den också? Tänk inte på myggan nu. Just nu måste du hitta en väg in i rummet och sen släppa in mig. Sen tar jag över. Okej, Bentley. Lek med din mygga medan jag hittar en väg in. Okej, Salim. Du måste sätta myggan på Mr. Sebels kontor. Men först ska vi få ut henne därifrån. Jag har programmerat om sändarna som hon använder på dina vänner till att spela en annan sorts musik. När du har placerat ut dem och jag startar dem kommer hon komma springande. Hur vet du detta? Eftersom hon är en stor musiksnubb och hon ska få en dos av något som hon absolut inte tål. Riktig rock and roll. Rockar och rullar låter inte bra. Nej, det är struntsamma. Få bara sändarna på plats. Vem har staplat böckerna? De behöver en ny bibliotekarie. Varför är min förmåga klättring? Varför inte att sova? Salim, en klar, två kvar. All klättring kommer att göra mig till en apa. Dessa skulle inte ens hålla för en ökenräv. Snyggt! Bara en kvar nu. Ja, det är alltid bara en sak kvar för dig, eller hur? Och nu ska jag bära sändar också. Varför måste jag bära allt? Ser jag ut som en kamel? Så, hoppas du är nöjd nu. Det är väl i alla fall inga ormar inblandade. När jag aktiverat sändarna med mina pilar kommer Mr. Sebel dansa efter min pipa. Bettan är klar att avfyras. Bingo! Mitt i prick! Jag hör något som tassar runt.
Nå, jag har börjat bli nervös. Bäst att ta en kopp te. Skorpioner, vik hädan, ohyra. Jag vet att du är där. Vem är det? Sändaren sitter i hörnet där borta, men den är skymd. Jag måste hitta en plats där det går att se den. Ja, rätt på! Önskar verkligen att Cyril kunde skynda sig. Bäst att vara försiktig. Decibel är här. Lugnt och försiktigt, Bentley. Jag måste ta mig till avsatsen i hörnet för att kunna skjuta mot sändaren. Där satt den! Nu höjer vi volymen! Okej, nu måste jag bara aktivera sändarna med mina pilar, så kan festen sätta igång! Gud, detta raspande och sängde och rock'n'roll måste krossa. Salim, sätt igång. Placera ut myggan innan hon kommer tillbaka. Vid ökenvindarna, hon får marken att skaka som en jordbävning. Hoppas det är bra funkar, annars kommer jag att bli platt som pitabröd. Snygg, hon kommer aldrig att kunna gissa att det finns en mygga i den där stadin. Okej, Salim, myggan kokar. Lägg benen på ryggen.